Här då blir det så att Svealands area är 89 000 kvadratkilometer. Hur stor area har hela Sverige? Avrundat till tiotusentals kvadratkilometer. Och för att göra det här enkelt för mig så börjar jag med ett antagande. Jag säger antag att Sveriges areal är x kilometer kvadrat, alltså kvadratkilometer. Och då är det så att om jag tar då hur stor andel av ett helt varv som Svealands tårtbit är, alltså 71 genom 360, och multiplicerar det med Sveriges areal, så ska det här bli 89 000. Jag multiplicerar båda sidorna med 360, så får jag 71x är lika med 360 gånger 89 000. Dela med 71 så får jag att x är lika med kvoten av 360 gånger 89 000 genom 71. Så 360 gånger 89 000 delat med 71. Sådär. Och så ska vi avrunda till tiotusental. Så det här är ungefär lika med då 451 267. Så tiotusentalssiffran, det är ju den här femman. Så tusentalssiffran ettan säger att femman ska vara oändrad. Så det här är då ungefär 450 000 kilometer kvadrat. Så svar här. Sveriges area är cirka 450 000 kilometer kvadrat. Sådär.